Vi har 2 minuter till godo, men jag tror vi kör. Det verkar vara fullt med folk. Du säger det, så gör vi det. Då gör vi det. Ja, hjärtligt välkomna hit och välkomna till seminariet Näringslivs roll i fred, kris och krig. Ett stort och viktigt ämne, och välkomna ombord på HMS Karlskrona. För att prata om de här sakerna har vi en prominent panel här idag. Carola Lemne, VD Svenskt Näringsliv. Mikael Bydén, överbefälhavare. Tack. Per Arvidsson, Lantmännen. Och Martin Bjurhem från, nu ska jag läsa rätt här, Bevakningsbranschens yrkes- och arbetsmiljönämnd. Korrekt. Och Leif Trogen från Bankföreningen. Jag tänkte börja direkt med dig, Mikael. Gamla totalförsvaret var ju mycket kopplat till det gamla invasionsförsvaret. Nu har vi ett helt annat läge. Mm. Vad ställer det för krav på 2000-talets totalförsvar? Alltså, förmodligen det är en hel rad massa saker som är förändrade. Men om man börjar med att konstatera att försvaret av Sverige, det är en angelägenhet för hela samhället. Det är ingen angelägenhet för Försvarsmakten, utan här kommer alla behöva vara engagerade. För Försvarsmakten gäller ju självklart ansvaret för militärt försvar och den försvarsplanering som vi genomför. En del som är ny då, det är ju den säkerhetsmiljö som idag präglas av den här gråzonen, det vill säga mellan civilt och militärt. Det kan också finnas en gråzon mellan beredskapsskeden, det vill säga fred och kriget någonstans här emellan. Och det här är ju inte helt enkelt att definiera, det är inte helt enkelt att förstå. Och det får inte vara så i ett samhälle som idag att det får vara enkelt att släcka ljuset. Det får inte vara enkelt att hacka sig in i våra kritiska datasystem. Och den här försämrade säkerhetssituationen, den ställer ju andra och högre krav på beredskap och på försvarsförmåga. Samtidigt har ju också samhället och Sverige som så, det har ju förändrats. Och totalförsvaret som vi hade och som vi byggde upp då, det kan vi inte bygga upp och vi ska inte bygga upp det, utan det är ju faktiskt i ett annat sammanhang som vi nu måste utveckla det nya moderna totalförsvaret. Så du pekar på en mycket viktig omständighet. Om jag då ska ta upp några saker, så för det första så är det vissa insikter vi måste ha. En sak handlar ju om att förstå att det här är ett nödvändigt och mycket långsiktigt arbete som vi nu står inför, som också kommer att kosta en hel rad resurser. Det är det första. För det andra så behöver det civila samhället utöver myndigheter, alltså samhället övrigt, behöver engageras och bidra aktivt i det här arbetet. Och det behöver egentligen komma igång nu. Det har kommit igång till del, men vi behöver göra mer. Den tredje delen, det är att ur vårt perspektiv så är det väpnade angreppet som är dimensionerade. För klarar vi av det, då kommer vi också klara av resan fram, så att säga, och i den här gråzonen vi pratar om. Och ska jag ta upp en fjärde sak, så är det då, det är en förutsättning att Försvarsmakten får stöd av leverantörer då, av kritiska tjänster och produkter. Och det lär ju vara samma leverantörer som är idag, som då när vi höjer beredskapen och går mot ett annat skede. Ungefär så ser jag på det. Du nämnde liksom att saker kan bli hackade, elförsörjning. Vi har ju ett samhälle idag där många samhällsfunktioner är mycket mer känsliga, mycket mer beroende av tillgång på IT-infrastruktur, elförsörjning etc. etc. Hur påverkar det uppbyggnaden av ett nytt totalförsvar ur ditt perspektiv? Ja, om man pratar störningar och sårbarheter, så är det väl en sak som är självklart, och det är att vi måste reducera de här riskerna. Vi måste ju göra allt vad vi kan för att undvika, att minimera den här risken. Det är väl den ena delen. Vi har en hel del dialoger redan nu som pågår med andra branscher, säkerhetsbranschen. Vi pratar en hel del med polisen. Det handlar om bevakning av viss viktig infrastruktur och platser som är känsliga för det. Det är väl ett exempel. Jag ska citera dig från en artikel som du skrev för ett år sedan tillsammans med MSB:s generaldirektör. Då skrev du att ett fungerande totalförsvar, citat, kräver att hela samhället har en inneboende robusthet, uthållighet och förmåga att hantera komplexa händelser. Vilken roll har svenska företag som du har representerat? Vilken roll har de i den robustheten?
Jag skulle vilja säga att den rollen och de rollerna är mycket viktiga. De är det redan idag. Det vill säga det beroendeförhållande som finns redan idag, det vill säga det som inte finns in-house i den organisation jag förestår, det står ju någon annan för, den leveransen. Kvalificerade resurser för våra behov, det kan handla om underhåll, det kan handla om alltså underhåll av materiel, det kan handla om logistik. Vi pratar ofta om vissa områden, det handlar till exempel om drivmedelshantering, det handlar om transporter. Men det handlar också om kompetenser, det vill säga kompetenser och erfarenhet som idag finns någon annanstans. Och det här är oerhört värdefullt för oss att i en situation kunna säkerställa att vi får det här stödet. Så robusthet handlar också om robusthet hos de andra, vilka de nu är, de här leverantörerna. Till exempel måste de här leverantörerna förstå att de är sårbara i sig. Man måste kunna ta till sig information i ett skede som är något annat än idag. Man måste kunna kommunicera det här under förutsättningar som är annorlunda. Och man måste också förstå att man kommer att vara under påverkan. För påverkan kommer inte bara att gå mot Försvarsmakten. Den kommer även att gå mot den andra delen. Så här måste vi tidigt börja förstå det här tillsammans, umgås, öva. Skulle jag säga. Övning kommer att vara väldigt viktig. Korra, nu fick jag precis när jag hälsade på dig veta att när du var sjukhusdirektör, då var du också krigsplacerad som major i totalförsvaret. Ja. Det var länge sedan. Det var ett tag sedan, ja. Men hur är det idag när du tittar på dina medlemsföretag? Hur förberedda är de för det här? Kommer det här som en total överraskning eller finns det redan idag i viss mån i affärsplaneringen? Det är väl lika bra att vara ärlig, va? Och kalla en spade för en spade och så här generellt sett är svaret nej, man är inte förberedd på kraven från ett totalförsvar. Det finns här och där kvar sådana där gamlingar som hade någon krigsplacering och som var med när totalförsvaret fanns. Jag insåg till min skam att jag inte ens riktigt säker på när det lades ner. Det bara försvann ut på något vis. Och sen finns det företag som redan idag jobbar nära Försvarsmakten som leverantörer eller på andra sätt, eller som själva är utsatta för väldigt mycket störningar. Och de har ett tänk och en beredskap och liksom tankar runt det här mycket mer än många andra företag. Men jag måste nog vara ärlig och säga, för de flesta är det här långt borta. Och man är både beroende av och kanske tilltagande orolig för rikets säkerhet, och man är självklart beredd att bidra. Men med vad och hur? Och innan det liksom ambitionsnivån är klar, och vad är det egentligen vi ska försöka åstadkomma tillsammans och vem är vad, då är det också väldigt svårt att säga hur förberedda är vi. Så att det är bra att den här dialogen kommer igång, för det finns väldigt mycket att göra. Men det låter ändå på dig som det finns en mental förberedelse. De är kanske inte beredda i sak och handling och så, men med ett positivt sinnelag, kan man säga så? Jag tror att det är bra att vara positiv. Ja, ja. Jag tror att, om jag ska vara alldeles ärlig, så tror jag de flesta tänker inte mycket på det alls. Nej. Och så finns det vissa branscher och vissa företag och vissa individer som tänker mer. Vi har ju till exempel en nationell näringslivets säkerhetsdelegation som vi håller ihop på Svenskt Näringsliv. Och där finns det naturligtvis många som tänker på det här, men det är inte, det har varit långt borta länge, och jag tror vi är lite yrvakna allihopa. Kan det rent av vara så att när det här konkretiseras, att det finns de som kommer tycka att det är mer en börda? Det beror ju helt på hur det görs. Alltså om man tar tanken på att vi ska börja bygga upp lager. Vi har ju faktiskt oljelager idag, och kostnaden för den bär vi alla som köper bensin och olja. Det är liksom inbakat i priset, och det har varit det hela tiden, och då funkar ju det. Men om vi ska börja bygga upp lager, så kommer det ju bli en rejäl puckel. Vem ska ta den kostnaden? Och vi måste ju också komma ihåg att en annan sak som är väldigt viktig för rikets fortsatta säkerhet, det är att vi fortsätter ha ett konkurrenskraftigt näringsliv som kan dra in pengar till Sverige så att vi kan finansiera vårt försvar och annat. Och hur man balanserar det där så att vi inte skjuter oss i foten, ursäkta bildspråket, just på den här platsen. Så vi straffar ut oss själva. Det blir nog rätt grannlaga, och där kan vi väl känna en viss oro att man inom politiken både är lite oförberedd i tankesättet att här kommer en puckelkostnad. Och också i förståelsen för näringslivets och företagens villkor, så att man kan göra det här på ett bra sätt. Men jag tänkte på det
Du sa att det finns många bland dina medlemmar som ser med oro på det liksom förändrade säkerhetspolitiska läget. Finns det andra värden än en rent totalt försvarsmässiga för dina medlemsföretag ha en ökad resiliens eller en ökad robusthet? Jo, men självklart. Och redan idag, man kan säga att cyberagendan seglar ju upp högt. Jag kan ta bara som ett exempel. Jag har haft mitt jobb i 3 år. Och när jag började på det så skulle den personen hos oss då på Svenskt Näringsliv som då jobbade med säkerhetsfrågor gå i pension. Och då var väl vår slutsats att vi ersätter nog inte honom. Sådär. Han står där borta som vi ersatte med. Det är snarast att vi satsar mer. Där står Carl. Vi pratar mycket och det har mycket att göra med de hot vi ser alldeles utan att det är krig eller kris. Utan de attacker som kommer mot våra företag, hur sårbara man är för avbrott. Och den typen av robusthet och resiliens som behövs för att klara sin affär, det är man väldigt medveten om. Men det blir ju en dimension till i kris och krig. Men du sa ju också att det är viktigt att svenskt näringsliv är konkurrenskraftigt i stort. Finns det en motsättning? Jag menar, du tog oljelagren som exempel på en kostnad som vi alla delar. Finns det en motsättning mellan så att säga, effektivitetskrav och krav på starkare konkurrenskraft internationellt och ett ansvar för vår gemensamma säkerhet? Det skulle ju kunna göra det om man gör det här oskickligt. Och så att säga, använder fel mekanismer och inte får ihop det här på ett bra sätt, då skulle det kunna bli en börda. Men vi måste ju fixa det. Jag ska inte fråga dig än, men jag ska fråga sen hur gör man det skickligt. Men, vilken roll ser du att ni på Svenskt Näringsliv har i detta? Alltså, vi är ju i mångt och mycket en plattform för alla. Vi har 50 medlemsorganisationer med 60 000 företag i. Vår roll är inte att gå ut i företagen. Det gör våra utomordentliga medlemsorganisationer och liksom jobbar mer nära att vara utmaningen för teknikföretagen eller vara utmaningen för bevakningsbranschen. Utan vår roll är ju både att kunna vara, när det börjar bli fråga om lagstiftning eller policyfrågor, då håller vi ihop hela näringslivets röst i det. Vi är ju också en väldigt naturlig kanal för att nå ut. Se till att det finns mötesplatser där de som behöver prata om det här kan prata om det. På ett bra sätt. I det gamla totalförsvaret, mycket av de funktioner som ingick i totalförsvaret var delar av det offentliga Sverige. Idag är mycket av det outsourcat till privata aktörer. Ja, men det gäller vård till exempel. Men väldigt, väldigt mycket annat, transporter med mera. Jag vet inte vad du säger. Gör det totalförsvarsarbetet svårare eller bara en ytterligare dimension? Det är ytterligare en dimension. Det är svårare. Alltså det är ju, det finns en hel rad utmaningar där. Men vi har ju inte jobbat på det sättet tidigare i totalförsvaret. Men man måste också komma ihåg att vi inte startar på noll. Vi har redan relation idag och vi har leverantörer av ett antal delar för att Försvarsmakten ska fungera på daglig basis. Och det är där vi ska hämta vår kraft nu och i det här långsiktiga, omfattande arbetet går rätt och därför är ju de här relationerna otroligt viktiga just nu att vi pratar med varandra och hittar vägen fram i det nya och de avtal som krävs i det här med den lagstiftning som är på plats eller den justerade lagstiftning som behöver till vad det nu är för någonting. Men här finns det ju redan idag möjligheter på oss för regeringen att fatta beslut om de initiala delarna. Det är väl bara det att det är nytt, det är ytterligare dimensionen. Och där ska vi vara väldigt kloka i våra rekommendationer här framöver så att vi hamnar rätt. Jag tänkte på det. Carola, hon var ju krigsplacerad som sjukhuschef. Ja. Kan det bli aktuellt igen att personer med nyckelfunktioner inom näringslivet helt enkelt blir krigsplacerade på sina egna jobb? Självklart, säger jag då. Och jag ser det som en förutsättning. Det finns sådana exempel redan nu. Och jag tror att det här är nog bara en tidsfråga. Och det här är en av de viktiga sakerna. Idag finns det ingen riktig systematik i att klura ut att vad är de kritiska funktionerna och de kritiska kompetenserna. Så att du kan ha en tjej som blir inkallad som hemvärldsman som borde ha stannat på sitt jobb och hållit nätverket gående. Och det där måste vi hitta ett sätt att liksom kategorisera och hitta och fundera kring. För mig är det självklart att man skulle kunna bli krigsplacerad kvar på sitt jobb. Därför att det är viktigare än att man ligger ut i skogen. Och bara som en kort kommentar kring det. Det som då var en självklarhet att krigsplacera en sjukhuschef.
i vår organisation. Det kanske inte alls så vi kan göra längre, för den verksamheten måste fortsätta att gå även i ett annat skede. Så att om Försvarsmakten var den här verksamheten då, så är den mycket mer koncentrerad idag. Och de är beroendeförhållandena finns överallt. Så en krigsplacering kan faktiskt innebära att den personen ska fortsätta att göra precis vad den gör idag. Men vi måste säkerställa att det fungerar. Det blir också en konkurrenssituation. Om jag tar polisen som ett exempel. Nu börjar polisen att krigsplacera sin personal. Man ska veta det, att det är ganska många polismän idag som är krigsplacerade i Försvarsmakten. Det vi förväntar oss att vid en viss beredskapshöjning så kommer de till oss. Men det är inte så att polisens uppgifter tar slut. För att vi är, då börjar vi prata gråzon nu, så blir det ganska raskt svårt att säga att nu passerar vi gränsen. Så det här är absolut krigsplacering, men vi måste vara igen i ett område där vi ska vara väldigt kloka. Och jag tror att det här med att mycket som tidigare var helt offentligt är nu privat. Jag tror det som du säger, Mikael, att det är en ny dimension. Jag har ju hört dem som var med då, de sa att det var ju inte lätt för att allt var offentligt. Nej, för då har du dina stuprör i vilket fall. Så att, men man får tänka på ett lite annat sätt. Men jag tror inte egentligen att det är bara ett annat sätt. Det är inte radikalt mycket svårare. Jag ska vända mig allra längst bort i panelen här till Leif Trogen på Bankföreningen. Du representerar ju en samhällssektor som är den är otroligt viktig för samhällets totala funktion och finansiella betalningar och så, men också redan idag utsatt för just det som ni båda har nämnt här, störningar av olika slag, hackerattacker, kanske av säkerhetspolitisk natur, men i första hand kanske av brottslig natur. Men ni har jobbat med de här totalförsvarsfrågorna länge. Ja, det stämmer det du säger. Redan 2005 så startade vi ett samarbete för att öka förmågan i sektorn då att kunna hantera svåra påfrestningar på sektorn. Du får nog hålla micken närmare. För att kunna hantera svåra påfrestningar i sektorn. Och det innebär i korthet att vad vi gjorde då det är att 7 stycken organisationer på den privata sidan, alltså branschorganisationer, clearinginstitut, tillsammans med 5 myndigheter, totalt 12 organisationer då, startade en samverkan. Och syftet då var att vi skulle hitta sätt att både förebygga, förbereda men snabbt återhämta oss från olika operativa risker i samhället. Det kunde vara vilken typ av operativ risk som helst egentligen. Så med det som utgångspunkt så satte vi också fast en vision, och den var att alla samhällsviktiga finansiella tjänster också skulle fungera även i händelse av en allvarlig påfrestning i samhället. Det var utgångspunkten. Så det har vi egentligen arbetat med sedan dess, och med en mängd olika aktiviteter just för att säkerställa detta. Och det har varit verkligen värdefullt. Och det man också kan säga att allt det här bygger på frivillighet. Alla dessa 12 organisationer deltar med expertiser på frivillig basis just för att kunna säkerställa att vi också har en robusthet att kunna hantera och förebygga svåra påfrestningar i samhället. Hur kom det sig att ni var så tidiga? Vad var det som gjorde att ni såg det här problemet? Jag hade förmånen att vara med från början egentligen. Det som var utgångspunkten, Finansinspektionen är den tillsynsmyndighet som har tillsyn över de banker som är också medlemmar i Svenska Bankföreningen. Det var naturligt att vi hade samverkan med Finansinspektionen, och vi gjorde ett antal övningar ihop med Finansinspektionen. Och de övningarna var så värdefulla att det ledde till att vi gjorde en bedömning samfällt att vi borde stärka det här arbetet och göra det här mer transparent och säkerställa att vi också aktörerna träffas och kan utbyta erfarenheter. Så att övningsverksamheten är basen, kan vi säga, i det här samarbetet. Det är den viktigaste komponenten, att alla får möjlighet, alla typer av institut, stora som små, och myndigheter kan samverka i övningar. Och nu har ni jobbat ihop i 12 år. Ja. Hur väl förberedda är ni nu om någonting skulle hända? Man kan ju säga att man blir aldrig färdig i den delen, men vad vi hela tiden gör är att säkerställa att vi ökar kunskapen tillsammans, att vi fortsätter med analysarbetet, tar fram vägledningar, kontinuitetsplaneringar, men framförallt att vi också som sektor då fortsätter att öva. Vi har sett att ändå övningsverksamheten är den väsentligaste delen i det hela. Och vi har ju också ett starkt stöd av MSB, Myndigheten för samhällsskydd och beredskap, som också finns med i den här kretsen och supportar och stöttar oss i det här arbetet. Och de pekar ut oss också som kanske den sektor i vårt samhälle idag som har kommit längst när det gäller privat och offentlig samverkan. Och det tycker vi är viktigt också, att MSB är med som påhejar i vårt arbete. Utifrån ditt arbete, vad skulle kunna hända? Tänk ett tillspetsat säkerhetspolitiskt läge i Östersjön. Vad skulle kunna hända inom din bransch?
Ja, det är ju, det är olika typer av cyberattacker naturligtvis att försöka slå ut den finansiella sektorn. Alltså clearinginstituten utav OMX, börsen, bankgirot men även större banker. Gör man det, ja då naturligtvis då fungerar ju inte betalningsväsendet här i landet längre. Så att det är ju jätteviktigt att vi håller en sån beredskap att vi kan motstå den typen av påfrestningar. För de stora instituten är ju de som är i någon mening de viktiga i sammanhanget för att även de mindre instituten och andra ska kunna genomföra sina transaktioner och utföra sina uppdrag på olika sätt. Mm. Känner du dig trygg med var vi är idag? Jag kan säga så här med uttalande för branschen så är jag trygg att vi har ett arbete tillsammans, att vi gör vad vi kan för att motverka och kunna klara svåra påfrestningar. Svaret på den frågan är ja. Det går alltid att göra mer, självklart. Det går aldrig att sätta sig ner och säga att nu är vi nöjda. Nej. Jag tänkte på det som Karla sa förut om att det är viktigt att man gör alltså uppbyggnaden av ett nytt totalförsvar, att man gör det på ett skickligt sätt för att man inte gör det på ett oskickligt sätt. Vilka lärdomar skulle du skicka till de delar av näringslivet som inte har kommit lika långt som ni? Det är tre begreppen som jag nämnde tidigare. Kartlägga tillsammans, analysera tillsammans, göra den typen av vägledningar och sen också öva ihop. Alla berörda parter att öva. Ja. Du nickar instämmande. Precis. Livsmedelsförsörjningen, Per Arvidsson, den är ju vital på ett annat sätt. Hur känsligt är det svenska jordbruket för en krissituation? Innan jag svarar på den frågan så Per Arvidsson från Lantmännen, ska jag bara kort, ni kanske har järnkoll på det, men jag pratar inte bara för lantbrukarna. Vi är en internationell industrikoncern och det enda vi inte gör industriellt är egentligen lantbruk. Vi driver den här koncernen som vilket industribolag eller börsbolag som helst, men med den skillnaden att vi är ett kooperativ, så vi ägs av 27 000 svenska lantbrukare. Jo, men vi är en stor och vi är den enskilt största svenska livsmedelsaktören, aktiva då längs hela värdekedjan. Ja, hur känsligt är den svenska livsmedelskedjan? Vi är lika känsliga egentligen som all annan industri. Vi driver den här koncernen som vilken industri som helst. Vi har inga extra lager, vi har inte råd att binda kapital i några beredskapslager, utan vi jobbar på en internationell konkurrensutsatt marknad. Så att, vad är det största hotet? Ja, det allra största hotet är naturligtvis om logistikkedjorna skärs av och vi inte får fram drivmedel, reservdelar, precis som för vilken annan industrigren som helst egentligen. Mm. För, vad blir det nu, 30 år sedan ungefär, då var den inhemska livsmedelsproduktionen stod för ungefär 80% av den svenska konsumtionen. Idag är den strax under hälften om jag har förstått det hela rätt. Hur viktigt eller hur farligt är det ur ett totalförsvarsperspektiv? Ja, det har ju gjort oss mer känsliga såklart. Det är lätt att förstå. Givet en betydligt lägre självförsörjningsgrad så är vi känsligare. Så att de lager som finns, givet att hela kedjan har optimerats ur ett logistikperspektiv. Så de lager som finns är de som finns i kedjan, i butikerna, i distributionscenter, och de räcker inte speciellt länge. Så att vi är självklart mer känsliga idag än när vi hade 80% självförsörjningsgrad. Men är det realistiskt? Finns det någon väg tillbaka där? Du sa själv att ni verkar på en internationellt hårt konkurrensutsatt marknad. Är det överhuvudtaget möjligt att öka den svenska självförsörjningsgraden? Ja, det är det. Och vi är väldigt glada för att vi har fått, även om det satt långt inne, men vi har fått en livsmedelsstrategi sedan början av det här året. Som ska verka för ökad svensk självförsörjning. Vilket är hållbart, inte bara ur ett försvarsstrategiskt perspektiv, utan ur ett klimat och ett totalt perspektiv också. Med mindre import och mer högre självförsörjning. Vad har ni för målsättning? Ja, vi har ingen annan målsättning just nu än att öka självförsörjningen. Men vi är väldigt öppna för att föra den här dialogen. Ur alla perspektiv, inte minst ur ett försvarsstrategiskt. Mm. Hur, om jag förstår det rätt, ni står precis i början av den här vägen igen, så att säga. Hur har ni tagit några steg?
I termer av... Totalförsvar? Nej, det har vi inte gjort. Och vi, lantmännen och lantbrukarna och Sverige hade ju tidigare, före min tid i lantmännen, jag har bara varit här i 6 år. Mm. Men det fanns ju för beredskapslager av spannmål till exempel. Och vi sitter fortfarande på infrastrukturen, lagringskapaciteten, silos och så vidare. Men om man tittar på TV om kvällarna och ser era reklaminslag, så är ju er payoff, den är trygghet från jord till bord. Va? Men om jag förstår det rätt så är det stor risk att det inte kommer ända fram till bord om det är i ett krisläge. Det är inte som det ser ut idag, utan vi är återigen då precis lika känsliga som all annan industri för stopp i drivmedelstillförsel. Eller, jordbruket är ju väldigt mekaniserat och allt mer digitaliserat också. Så att återigen, vi är inte mindre känsliga än någon annan. Tack. Martin, bevakningsbranschen. Ni är ju, har ju kommit en bra bit när det gäller just bemanningen av försvaret. Så deltidssoldater, jobb inom din bransch. Berätta vad ni har gjort. Ja, jag ska inledningsvis förklara bevakningsbranschens yrkes- och arbetsmiljönämnd, förkortas BYA. Det är ägs av parterna, så att det är alltså arbetsgivarorganisationen och Transportarbetarförbundet, så att vi står för hela branschen. Det är viktigt att säga de här sammanhangen. Vi har ett avtal med Försvarsmakten där vi då långsiktigt ska säkra vår gemensamma kompetensförsörjning. Inledningsvis kan man tycka att vi skulle slåss om de här ungdomarna som vill in och bli soldater eller poliser eller vad det nu kan vara. Men vi ser att vi har mer att vinna på att hjälpas åt. Och då är det helt klockrent med min lilla smygreklam som är längst för över där. Väktare på heltid, soldat på deltid. Jag kom förbi vakten här nere med den. Så, att, så är det. Och det har vi sjösatt. Vi tog hand på det här på sexmässan i höstas. Absolut. Tillsammans med ÖB och bevakningsdirektörerna och den fackliga organisationen. Och vi jobbar stenhårt för att ta hand om de tidsvis anställda eller behovsanställda soldaterna, så att de kan jobba heltid hos bevakningsbranschen och sedan mera komma tillbaka till Försvarsmakten och göra sina årliga övningar. Vem vill inte ha en soldat eller en sjöman? Det är de bästa man kan ha även i de civila yrkena. Vi har kommit relativt långt utöver detta. Vi har lyckats att validera in den militära skyddsverksutbildningen. Vi har flera stycken här från Försvarsmakten som har gjort ett jättejobb. Så att nu, om polismyndigheten håller vad de lovar, så 1 oktober så är den helt validerad in och ger ett 100% civilt meritvärde. Så har man den militära skyddsvakten 2016 och framåt, så kan man direkt gå in och få ett förordnande på den civila marknaden. Och det är oerhört viktigt att vi kan hjälpas åt på det sättet. Vi jobbar ytterligare nu med validering där vi ska försöka få samråd med polismyndigheten och Försvarsmakten att den militära grundutbildningen kan delvis valideras in för väktarutbildningen. Exempelvis vad det gäller brandutbildning, sjukvård, men inte minst den operativa bevakningsverksamheten. Finns ingen anledning att soldaten eller sjömannen ska gå in och göra om det i det civila när de har den kompetensen med sig. Vi har en gemensam rekryteringssajt, eller rättare sagt, vi är med på soldatkarriär.se, där vi visar upp våra tjänster och når då de aktiva soldaterna. Så det här känns jättebra för oss. Bra. Det känns det jättebra för er. Ja, men lyssna på honom här nu, det här, och han får inte ens betalt för det. Nej, det är fantastiskt. Det finns ju inte bättre ambassadörer. Jag skulle kunna prata mycket om det. Det finns fler områden. Vi vill dela vår personal tillsammans med andra. De tidvis tjänstgörande soldaterna som har, och sjömännen som har, en mycket fin kvalitetsstämpel efter en period hos oss, och som inte annat vill än ha sin huvudsakliga sysselsättning och inkomst någon annanstans. Vi kräver någon eller några veckor per år. Det här är ett mycket bra exempel. Ser du fler? Vilka skulle kunna följa i BYA:s fotspår? Ja, det är redan fler som har följt. Vi har ju till exempel turistbransch med restaurang och näring, när man är, alltså äventyrsturism och alla. Det finns en rad exempel, och vi har personal här som kan räcka upp handen nu, som ni som är intresserade kan prata med. Vi har avtal nu med flera,
Och det här är viktigt för oss att ha vidtagit de här åtgärderna så att den utbildning som vi genomför som är väldigt lik betyder någonting när man kliver ut på den öppna arbetsmarknaden. En otrolig styrka. Jag säger igen, man får en kvalitetsprodukt i det här humankapitalet. Det kan jag lova att stå för. Vad ser du, Martin? Vad ser du förutom just det här att man är deltidssoldat och heltidsväktare? Vad kan väktare, om jag får kalla det så, bevakningsbranschen, vad kan ni bidra med i totalförsvaret därutöver? Ja, vi ska börja med att vi är där redan idag. Våra skyddsvakter bevakar i stor omfattning exempelvis Försvarsmakten och dess anläggningar. Vi bevakar försvarsindustrin. Vi bevakar riksdag och regering med våra skyddsvakter, kärnkraftverk med mera. Så vi är där redan idag. Det här kan givetvis utvecklas. Och det som är oerhört intressant i de här frågorna, det är ju, ska exempelvis en skyddsvakt i framtiden krigsplaceras? Eller inte. Det är någonting som vi vill vara med och diskutera om. Det är också viktigt att ta med sig gällande dragningsrätten, och den är ju egentligen solklar. I ett visst läge så tar militären över. Men på individnivå kanske det inte är lika solklart, för individen kanske gör mer nytta på en specialfunktion på kärnkraftverket än att han eller hon går ut och tar på sig gröna kläder. Och det här är en jätteutmaning för oss alla att hamna rätt. Då, vi är lite tillbaka i krigsplacering i sitt civila jobb helt enkelt. Det bör tittas på. Sen får vi inte glömma att våra 20 000 medarbetare, vi har ju avtal med våra kunder, och vi har ju vår personalstyrka är ju lagd ut efter den backupen vi behöver för våra befintliga avtal. Sker det utökade krav eller behov från bevakningsbranschen, så måste vi också höja den biten. Och då bör man kanske börja också titta på det som kallades K-företag förr i världen. Bör det finnas någon typ av avtal mellan stat och bevakningsbransch för att kunna hantera de här situationerna? Mm. Så bevakningsbranschen är, det är en växande bransch. Så att säga. Och, jag vet till exempel att ni diskuterar med polisen om att ta över vissa delar av polisuppgifterna som inte absolut nödvändigtvis behöver utföras av, så att säga, poliser. Är det så att ni du ser framför dig att ni kan ta över fler samhällsfunktioner? Ja, vi ska börja med att om vi tittar på polisen, så handlar det om att bevakningsbranschen och polisen vill ha en tydlig rågång mellan polisiära arbetsuppgifter och bevakningsbranschens arbetsuppgifter. Men vi måste också vara realister. Rågången förflyttas med tiden. Tittar vi 10 år tillbaka så patrullerade 200 polismän i Stockholms tunnelbana. De finns inte där längre, utan idag är det ordningsvakter. Och det fungerar väldigt bra. Utan vi får en förskjutning. Vi anser inte att vi behöver mer befogenhet eller liknande, men möjligtvis så kan våra väktare, snedstreck inte minst ordningsvakter, stötta den polisiära verksamheten i dagsläget än mer tills polisen hinner bygga upp sin struktur och sitt manskap. Tack. Karla, nu har du, ja. Nu har du sett två exempel här på några som har, jag kan säga, lyckats väldigt bra men har kommit väldigt långt. Vad ser du för lärdomar? De gjort det skickligt? Ja, det tycker jag. Och alltså det här kartlägga, planera och öva. Är man gammal sjukhuschef så vet man ju att det enda sättet att få det att funka. Så håller helt med om det. Jobba ihop om kompetens. Jättebra initiativ. Och roligt att höra att man tittar på mer. Men vi får inte ducka för att prata pengar. Nej. Därför att när det som behöver göras, mycket av det som behöver göras är win-win, som du beskriver, det finns ett eget intresse att ha en trygg infrastruktur i bank- och betalningsväsen, för det är bra för er även affärsmässigt. Och ni har ett intresse av att ha folk som inte behöver välja och slita sig emellan, utan kan göra både och så vinner båda på det. Men alla situationer kommer inte vara sådana. Delar av det här kommer att kräva insatser som inte är win-win, utan där någon måste betala. Och det är där vi behöver vara lite skickliga i att, alltså, man kan inte lägga hela kostnaden på företagen. Då prisar vi ut oss totalt och så har vi ingen konkurrenskraft och så har vi inga pengar kvar att finansiera försvaret med. Det är inte orimligt att företagen är med och tar någon kostnad. Men hur och på vilket sätt, det tror jag kommer kräva väldigt mycket eftertanksamhet. Och då, det finns en klar oro hos mina medlemmar som är mer generell.
att ja, det är ju inte som att man känner att de som sitter i regeringen och på myndigheterna förstår sig på företagandets villkor jättebra, så då är man lite orolig för hur det ska gå. Men det är mer generell oro. Men det kommer att bli avgörande för om vi klarar det här, liksom, att bygga något lite större än bara de här samarbetena. Per. Ja, jag ville bara fylla på. Jag har precis samma åsikt, och som jag sa förut så pratar vi om att ha beredskapslager av spannmål eller diesel eller vad det nu ska kunna vara, och optimera hela försörjningskedjan för någonting annat än att bara försörja marknaden. Så kostar det naturligtvis en slant, och det kan de enskilda bolagen inte bära. Så att jag ville bara stryka under och uttrycka min samsyn där. Det måste vi hitta andra lösningar på. Har ni sett till någon med portmonnä som har visat sig? Alltså i det här fallet så finns det ju bara en portmonnä, och det är staten. Ja. Som vi alla hjälper till att fylla på i. Så att det är därför det är ett kretslopp. Liksom. Ja. Men har ni sett till någon från staten som har... Nej, men det har ju inte alls kommit så långt. Men det finns ju inte något egentligen färdigt kring vare sig ambitionsnivån eller liksom hur det är tänkt att fungera lite större. Så det går liksom inte, det går inte att be om pengarna innan man vet vad det är som ska göras. Nej. Jag tänkte en liten parallell. Det finns ju också ett totalt försvarssamarbete mellan Försvarsmakten och myndigheter, kommuner och landsting som ligger lite tidigare i tidtabellen. Hur går det med det? Då är det så att förra året i juni så gick Försvarsmakten tillsammans med Myndigheten för samhällsskydd och beredskap in med den första rapporten som då var beställd, en uppgift som vi hade. Den handlar ju om att egentligen presentera en ny grundsyn, ett nytt totalförsvarskoncept med allt vad det innebär. Vi började att jobba i andemeningen utav den och fick den bekräftad här under våren utav regeringen, och under det här året så har vi också jobbat med att identifiera de behov som Försvarsmakten kommer att ha i olika beredskapsskeden från de andra bevakningsansvariga myndigheterna, och det har också spilt över att titta på andra typer av behov, men det är först de bevakningsansvariga och de bevakningsansvariga myndigheternas förutsättningar att leverera det här behovet av stöd. Den rapporten gick in nu i juni, så det är full fart framåt på det här arbetet. Men jag säger igen, vi har precis börjat. Det vi märker, om vi nu pratar om myndigheterna, det finns ett enormt sug och intresse kring information. Var står vi? Vad kan vi göra? Hur ska vi göra? Många vänder sig till oss. Vi genomför försvarsplanering sedan några år tillbaka, så vi ligger lite före. Men vi har inte alla nycklar och alla svar. Men det märker vi. Vi märker också att ju högre upp i organisationen eller i strukturen, om man säger myndigheterna och länsstyrelsenivån, där finns medvetenheten, där finns initiativen och man har kommit olika långt. Men ju längre ner vi kommer där, tror jag parallellt mot de mindre företagen, så finns inte bara drivet och intresset utan också oron hur man ska klara av det här, för man ser ju att det kommer att kosta, och det är resurser, ofta är det resurser i personal. Så vi har kommit olika långt i olika delar. Jag gillar väldigt mycket övningsverksamheten. Det ska genomföras en stor totalförsvarsövning 2020, men vi kan inte vänta på den. Vi behöver öva längs resan, vi behöver ta alla tillfällen i akt att öva och pröva det vi nu står inför. Vi välkomnar ju 40-talet plus myndigheter i Aurora i höst för att pröva delar av det här. Fler behöver komma med och att förstå och börja den här resan. Vi är beredda att dra vårt strå till stacken, men vi klarar heller inte av det här enorma intresset riktigt, utan här gäller att vi hjälps åt. Mm. För det är en ganska tuff tidtabell ni har fått av regeringen. Sista december 2018 ska ni ha kommit en bra bit, om jag har förstått det rätt. Ja, och nu är det de här två rapporterna, men jag kan säga så här, det är inget slut 2018. Det kommer inte att vara ett slut 2020. Det här är ett långsiktigt arbete. Delar av det här kommer att ta tid, och det kommer, precis som Carola säger, det kommer att kosta i ekonomi och i arbetstid och allt vad det är. Mm. Men jag tänkte, när det gäller just samarbete med myndigheter, kommuner och landsting, där ni har kommit lite längre, har det synts till någon påse pengar där? Ja, under våren här så, i en vårändringsbudget, så tillsköt ju regeringen en halv miljard. 405 miljoner av dem gick till Försvarsmakten och 95 då till totalförsvaret. Så att det är inte bara en medvetenhet, utan det är ju faktiskt så att man nu i handling visar att nu förväntar vi oss saker. Vi lägger resurser på det här.
Och jag förväntar mig nu i kommande beslut i den här försvarsbeslutsperioden, om det nu finns ett reformutrymme, om man tillskjuter ekonomi till försvarssektorn, så kommer det att vara dedikerad finansiering och ekonomi mot totalförsvaret. Det ligger i sakens natur. Mm. När man lyssnar på företrädarna här i panelen, så det är en lite tudelad bild. Vi har några som har kommit väldigt långt och några som fortfarande är i startblocken, får man väl säga. När du pratar med näringslivet om de här frågorna, vad får du, jag tänkte mer på de som inte har kommit så långt, vad får du för gehör? Nej, men det är nyfikenheten och intresset. Vi träffar, såg jag Niklas här någonstans innan, men vi har ju träffat branschorganisationer också för försvars- och säkerhetsföretagen. De står ju i startblocken och vill ju egentligen ha tips och råd, eller egentligen en rekommendation, eller helst en plan som de kan följa, men där är ju inte vi. Men jag uppfattar att de större och de som traditionellt har jobbat med det, de är på gång och är mer än villiga att bidra här. Och jag tror igen, vi måste hitta klustren där vi samlas och pratar. Och det är ett antal. Det är de som jobbar med samma saker, men det är också vi måste bjuda in här och ge den information som finns. Alltså ta allting nu från information till säker kommunikation. Alltså man måste förstå att det man hanterar är en del av någonting större. Och vi vill inte att andra ska känna till vad vi håller på med. Bara den vetskapen om att vi är utsatta för påverkan och informationskampanjer och underrättelseinhämtning, det börjar ju där. Vi måste skydda oss själva på något sätt. Så här kan vi göra en hel del, bara genom att träffas, bara genom att dela med oss av det vi känner till. Det är många som vänder sig till er och säger, om vägledning och hjälp och stöd. Hinner ni med? Ni ska bygga upp det militära försvaret och samtidigt ska vi bygga upp ett totalförsvar. Hinner ni med någonting? Ja, men vi måste hinna med. Det finns ju inget val. Det är rätt så enkelt. Det är så här att det inriktningsbeslut vi har nu att jobba och förhålla oss till, det är väldigt tydligt. Ett, det handlar om att stärka den militära förmågan, alla kategorier över alla stridskrafter. Två, det är de breddade och fördjupade internationella samarbeten. Och tre, och inte minst viktigt, det är utvecklandet av ett modernt totalförsvar. Principerna i inriktningsbeslutet håller. Det vill säga, vi kommer att nå de här målen som är identifierade, men det har kostat på i tuffa prioriteringar och beslut internt. Och mina marginaler och reserver, de finns inte längre, utan vill man nu mer och förvänta mer av oss, då måste man också skjuta till resurserna. Och det har jag tydligt kommunicerat med den politiska ledningen. Mm. Du sa att ett antal myndigheter kommer med i höstens stora övning, Aurora. Mm. När tror du vi får se de privata företagen vara med i de stora försvarsmaktsövningarna? Vi kommer att se dem till exempel under Aurora i höst. Vi ser dem redan idag ute på våra förband som ser till att vi får drivmedlet eller som hjälper till med transporter. De redan idag är en grundläggande förutsättning att jag löser mitt uppdrag med min organisation. Så de kommer att finnas där helt naturligt. Från dagens fredstid via övningarna och upp i beredskapsdelarna. De ytterligare behov vi har, det är det nu som vi måste hitta fram så att säga, när vi ökar behovet i en höjd beredskap och så vidare. Men de är med idag, ni kommer att se dem under Aurora. Mm. Det känns som du ser det här an med tillförsikt. Ja, men absolut, jag måste det. Det här igen, det här är ju ingenting som går att välja bort. Det är ju igen, det ligger så intimt nu i vår grundläggande verksamhet och uppgift, så vi måste bara lyckas. Jag uppskattar det här väldigt mycket. Att det kommer så här många och lyssnar på det här seminariet säger mig väldigt mycket. Så det är bara en väg framåt. Mm. Ja, roligt. Carola, du saknar en påse pengar och det kommer väl att utkristallisera sig så småningom. Vad mer kan våra folkvalda i regering och riksdag göra för att underlätta den här processen utifrån ditt perspektiv? Alltså man behöver ju komma fram till en klarare uttryckt ambitionsnivå. Det finns en inriktning, men liksom slutändan, den är ju inte särskilt konkretiserad än på ett sätt som räcker för företagen att förstå att jaha, liksom, det är dit vi ska. Och det är ju inte förrän man har den ambitionsnivån klar som man egentligen vet hur stor behöver pengapåsen vara. För det kommer ju bli avgörande för att, ja, men hur mycket av det här är sånt som faktiskt alla har glädje av och som företagen gärna skulle jobba med ändå och kan få ytterligare effektivitet i att jobba ihop med militären och Must och Säpo och allt vad det är. Och hur mycket av det är sånt som faktiskt är extra
och som inte är, liksom, företagen får ingen extra nytta av det. Och hur man ska hantera den kostnaden, det blir jätteviktigt att politiken vågar ta i och vågar vara tydlig och vågar förstå. Och att man kommer ihåg just den här lite, jag kommer tillbaka till den hela tiden, att om vi riggar det här på ett sätt som gör att våra företag inte klarar att konkurrera globalt, då blir det ingen bra totalförsvar, för då tar pengarna slut. Men om man gör tvärtom, om man riggar det skickligt, då står dina medlemmar redo? Ja, alltså det finns, mina medlemmar är som alla som är här. Vi tycker att vi bor i ett bra land. Mm. Och jag tror alla är beredda att värna det. Mm. Gäller det dina också? Ja, som jag sa, vi är väldigt öppna för att föra den här dialogen utan tvekan. Och så håller jag med precis vad du sa och vad jag sa tidigare. Jag tror att när vi har ju haft ett totalförsvar med så att säga, en högre beredskapsnivå bakåt. Så att när det gäller vad-frågan så är det för mig i alla fall lite mer tydligt vad målet ligger. Givet sen att omvärlden, vi själva, Sverige, har förändrats, så kanske svaret på hur-frågan ser lite annorlunda ut än tidigare. Men vi är definitivt öppna för att föra en sån här dialog. Om jag bara får lägga till en kommentar så tror jag, alltså, ja, vad-frågan, man kan, de som var med då kan förstå ungefär vad det handlar om på det som fanns då och är likadant nu. Och en del är det. Har vi mat så det räcker, det är ju definitivt en sån, liksom, ett ständigt problem. Men det har tillkommit så mycket mer. Och vi har värdekedjor som sträcker sig över svenska företag som sätter ihop saker. Jag var faktiskt på studiebesök hos Kockums precis samma dag som ni fick tillbaks Karlskrona, där vi är nu. Och det är ju ganska mycket som inte görs i Sverige av det som sitter i de här båtarna. Så alltså, vi har kedjor som spänner över hela världen på ett sätt som inte fanns då. Och det var det, tror jag, blir ganska krångligt. Mm. Tack. En sista fråga till dig, Mikael. När ni bygger upp framtidens försvar. Jag tror att för många, till exempel jag som har nått min ålder, som gjorde sin militärutbildning under det gamla invasionsförsvarets tid, har ibland svårt att förstå alla delar av det nya försvaret. Gäller det också totalförsvaret? Att det kräver mycket kommunikation och mycket förklaring för att förklara vad det nya totalförsvaret är? Ja, absolut. Det är... Jag tror knappt jag behöver ge något exempel, men det är klart att det är i en ny kontext och den här resan har precis bara börjat. MSB har ju ett stort ansvar och en uppgift där det är att faktiskt nå ut på många sätt. Vi bygger mycket av det vi gör. Vi startar inte på noll, utan det bygger på det vi kan och har lärt oss inom krishantering. Det ska vi ta med oss in i totalförsvaret och det kommer att behöva massor av information. Kommunikation. Jag är tillbaka i övningar. Mitt budskap är, sitt inte och vänta. Alltså alla som är en del av det här idag, oavsett om man är myndighet eller näringsliv, vi har ju avtal idag. De kommer med stor sannolikhet att avtala även i en höjd beredskap och längre fram. Och då behöver man ju inte vänta på vår dialog eller vår information, utan sök den och ta de små initiativen. Börja prata på arbetsplatsen. Informera det man vet. Ställ frågorna internt så att vi får reda på vad det är vi behöver klara ut. Så att jag känner att det är dels så måste vi få det nu uppifrån och ner, där det är på väg att tränga ner från den politiska nivån, men vi måste också få mer drag underifrån. Vi måste släppa in luft där så att det blir, brasan börjar brinna hårdare. Och det är ju det här det handlar om, förståelsen och viljan att göra skillnad. Och den tycker jag den finns på många håll just nu. Den finns också bland den yngre generationen, som vi ofta pekar finger mot. Den yngre generationen idag är mycket bättre än den generation som jag själv tillhörde när jag var ung. De är mer välutbildade, de är mer öppna för det som händer, de är nyfikna. Och när de gör så pratar de inte egot, utan de pratar att jag vill göra skillnad för det känns rätt. Så där har vi också några som vi måste få in i det här. Jag skulle kunna prata hela dagen. Ja, ja. Men Martin. Jag kan inte låta bli. ÖVA har vi nämnt flera gånger och där kan vi bli bättre. Tittar vi på flyktingsituationen som hände hösten 2015, så stod hela samhället för en jättestor utmaning. Med både tur och skicklighet så lyckades Migrationsverk, polis och bevakningsbransch hantera den typen av frågor. Men vi saknade egentligen den kompetensen som finns inom Försvarsmakten. Och det är möjligtvis politiskt känsligt, nu sticker jag ut hakan. Men det behöver inte göras i den militära uniformen.
alla de killar och tjejer som exempelvis har gjort utlandstjänstgöring och mött de krissituationerna där skulle vara oerhört lämpliga att hantera i den krissituationen vi fick hemma. Men vi var förhindrade till det. Då skulle de kunna byta uniform, satt på sig, väckte uniformen och gjort det i bevakningsbranschens namn. Och sånt här måste vi också våga prata om framöver. Och då övar vi under faktiska omständigheter i kristider som vi har i vårt samhälle. Tack. Tack. Jag nämnde ju här tidigare, finansbranschen är ju en förtroendebransch och det som då är viktigt, som jag sa tidigare, är att samverka, öva, kartlägga och dela information. Men jag ser också det uppdrag som nu Försvarsmakten har fått av regeringen kring totalförsvarsplaneringen, så sker ju det i ett läge där digitaliseringen går med en rasande fart. Vi har aldrig sett, visst, vi har varit digitaliserade i 30-40 år till vissa delar, men nu går det i rasande fart. Och därför tror jag också att parallellt med att öva, så frågan kring hur vi delar information mellan myndigheter och näringsliv för att säkerställa också att vi kan bli så robusta att motverka alla de typer av hot som vi ser emot oss. Att dela information, att ett förtroende mellan aktörerna i samhället att kunna dela information, tror jag är jätteviktigt. Och där finns det också mycket kvar att göra. Absolut. Tack. Jag gissar att det finns många frågor i den här stora publiken. Vem vill börja? Varsågod. Tala högt. Vi kan, väl låna ut den. Ja, Rolf Rosevinge och affärsområdeschef PVC för vårt cybersecurity affärsområde. Jag tycker det här är en jättespännande dialog. Jag tycker det är jättespännande att höra. Jag delar Carlas bild här lite grann om hur man så att säga skapar incitament som kanske saknas idag. Och jag tror att det är oerhört viktigt att fundera kring de här sakerna, och framförallt också när man då så att säga ska formulera den här nya totalförsvarsplaneringen. För att som vi har varit inne grann lite på, så en stor sak som har förändrats sen förra gången är ju samhällets digitalisering. Så vad som behöver planeras och vilken robusthet som ska åstadkommas ser ju väldigt annorlunda ut. Och det är ju egentligen en spännande fråga, lite grann hur så att säga Försvarsmakten har ledartröjan och förmedlar den bilden ut till samhället i stort av att det faktiskt är stor skillnad. Och hur gör man det? Hur långt har ni kommit där? Och det här är ju den typ av fråga som vi ofta ställs inför, det vill säga hur ska vi göra? Hur gör ni? Och vi hamnar ju direkt in i när vi då hanterar våra system. Våra system som också har en säkerhetsnivå som är rätt hög, för att här har vi information som ingen annan ska komma åt. Och så fort vi ska koppla upp oss mot andra så blir det väldigt svårt. Men informationen, informationssäkerhet, att ha koll på sin information, att kunna kommunicera med varandra säkert nu i en helt annat perspektiv än tidigare. Ja, den lösningen finns inte. Men varje myndighet och varje företag som finns med i det här måste ju börja se över sin egen del, så att säga. Hur vi ska kunna koppla ihop det. Hur ska man skapa den gemensamma lägesbilden? Vilket är en väldigt hög nivå. Man kan prata om en gemensam lägesuppfattning. Gemensam lägesbild, det är nästa steg. Det här lägger vi ner en hel rad, inte bara funderingar utan arbete på tillsammans med myndigheterna så långt. Jag har inte svaret, men genom att umgås, genom att öva tillsammans, så kommer vi också hitta vad är det vi behöver. Vad är lägsta nivån? Och lägsta nivån kan ju fortfarande vara så att man skriver ett papper på en standalone-dator som man får ut, och man får faktiskt åka till den person som det gäller och lämna över det här, för det finns inget bättre sätt. Det är faktiskt så vi får göra på vissa håll idag. Men det här måste ju i dagens miljö, här måste vi ta många steg framåt. Vi kan inte ta ansvaret för säkerheten för andra, men vi kan ge information och tala om hur vi arbetar generellt sett och vad som är viktigt, och det är vi beredda att göra. Tack. Fler frågor? Det var en blyg och försynt publik. Leif, ville du komma? Ja, där, äntligen. Hej, Henrik Petersen, totalförsvarsanställd kan man väl säga. Vad innebär det? FRA. FRA, tack. Om man nu, som vi var inne på här, så pratar vi om att kedjorna för att komma åt alla olika delar som behövs till ett modernt totalförsvar är spridda över hela världen mer eller mindre.
Hur kommer man runt det när man då har såna höga krav på informationssäkerhet med mera? Tror ni att lösningen är att öka den egna produktionen, att lokalisera mer till Sverige? Eller hur tror ni att man ska, så att säga, komma runt de globala riskerna som finns med globaliseringen? Ta den där micken där. Jag sa förut att vi livsmedelskedja och livsmedelsindustri är lika känslig som vilken industri som helst för avbrott i drivmedelsförsörjning och så vidare. Jag tror dock att det enskilt känsligaste, jag ska komma till svaret på din fråga, det enskilt känsligaste givet att vi är mer och mer digitaliserade, det är nog just att det går att stänga en av, det enklaste sättet att stänga en av våra fabriker, det är att komma åt, så att säga, systemdelen. Även om vi har bränsle och el och så vidare, så kan vi inte producera. Så det kanske är så att i vissa känsliga delar så måste vi flytta hem systemdrift eller alltså säkra det på något sätt. På något annat sätt än idag, där vi har outsourcat det i jakt på lägsta kostnad. Det är mycket möjligt att vi kan behöva göra det för delar av infrastrukturen. Och om man tar det som kanske är lite mer fysiska saker, liksom våra produktionskedjor och grejer vi gör, så alltså man måste ju faktiskt göra, det finns inget land i världen som klarar att i längden göra allt själv. Trump har väldigt fel i sitt tänk kring USA. Inte ens USA klarar det. Sverige klarar det definitivt inte. Det är ju förhoppningsvis inte så att hela världen samtidigt går i krig mot Sverige. Så att vi inte har någon enda en som vill leverera någonting till oss någonstans. Man ska ju inse att även under riktigt stora konflikter så fortsätter många handelsströmmar. Och det måste ju på något vis ingå i planeringen här att göra rimlighetsbedömningar. Om vi tror att vi måste producera allting i Sverige, då är vi rökta, skulle jag vilja påstå. Men det vi behöver göra är ju att bli duktiga på att se det som är verkligt kritiskt. Att vi antingen är beredda att... Det finns ju en anledning att inte produceras i Sverige. Och det är att det går att göra billigare och bättre än någon annanstans. Om vi då ska bestämma oss för att göra det kanske lika bra men definitivt dyrare i Sverige, då ska det vara väldigt kritiska komponenter. Och jag tror att man kan hamna i att det finns vissa saker som är av den karaktären. Och då blir det en prislapp. Och sen får man nog faktiskt göra lite rimlighetsbedömningar på vilken nivå det är rimligt att lägga. Och tror vi verkligen att alla kommer att gå i krig samtidigt och alla gränser stängs och så vidare. Ja. Varsågod. Hej, Amir heter jag. Jag studerar en kurs just nu i retorik och politik här på Uppsala universitet, så jag har möjligheten att vara här. Men min fråga gällde medling och förhandlingar som vi klassiskt sett i svensk politik har varit väldigt bra på. Och Försvarsmakten har ju jobbat ganska mycket med medlande. Jag vill gärna spinna vidare på det här med globaliseringen. För idag, i och med globaliseringen, så lever vi i en värld där människor rör sig väldigt mycket. Det är väldigt mycket folk som rör sig från andra delar av världen hit, och Försvarsmakten har ju faktiskt agerat väldigt bra och medlat väldigt ofta också i många, har varit bland annat i Bosnien, i afrikanska länder och så. Hur ser vi på det inför framtiden, och hur mycket kan vi arbeta med FN-frågor och EU-frågor via Försvarsmakten? Det skulle jag vara väldigt intresserad av att veta. Det är ju uppenbart så att vi har ju ett återfokus på det nationella försvaret. Det är ju uppenbart. Bara det här seminariet andas ju det. Men det är inte motsägelsefullt att vi fortsätter de internationella insatserna. Om man tittar numerär av personal, så är vi inte uppe i de nivåer som vi var uppe i för 5 och 10 år sedan. Men vi är i ett antal länder. Vår största mission just nu är Mali. Det är 250 soldater ungefär där. Om man då ska ta den största för ett antal år sedan, det 5 år sedan, så var det Afghanistan. Det var det dubbla. Men det här är fortfarande mycket, mycket viktigt. Det är den säkerhetspolitiska lösningen för landet, att vi ska både kunna ge och ta emot stöd. Det handlar om att ta ansvar för säkerhet och stabilitet även i närområdet och längre bort. Så vi kommer att fortsätta det, som jag uppfattar det. Det är långsiktigt. Vi är inte i Mali för ett par år, utan jag planerar långsiktigt för att vara kvar där. En mycket komplex och krävande miljö. Det delas med Afghanistan, där säkerhetssituationen går i fel riktning. Vi gör ett väldigt bra jobb. Jag var i Mali förra veckan. Det är inte mycket som går åt rätt håll i Mali, tyvärr. Men jag är otroligt imponerad över personalen som
i en säkerhetssituation som går neråt faktiskt levererar och är ute i den här miljön varje dag. Det är faktiskt imponerande. Vi kommer att fortsätta. En kommentar, som det var inte egentligen det du frågade, men som jag tänkte på när du sa det här liksom med medling och så. Alltså jag har ju till dem som anser att globalisering och handel, det är ett av de absolut starkaste vapnena mot konflikter. Det blir så att säga dyrare och dyrare för varje enskilt land att gå i konflikt med andra länder, för det drabbar en själv så mycket. Jag tror det är en av de starkaste fredsbevarande krafterna vi har. Sen är ju problemet att man startar inte krig av terror av rationella skäl. Och det är därför vi behöver ett försvar, ett totalförsvar. Men jag kan liksom inte nog understryka de positiva sidorna. Det här som gör oss lite sårbara med att vi har värdekedjor över hela världen, vi handlar med hela världen. Det tror jag också är ett av de allra starkaste vapnen för att förebygga konflikter. Per? Ja, min kommentar är heller inte svar på din fråga direkt, bara en liten balansering av debatten. Jag håller fullständigt med. Jag tror inte heller att vi kan producera allt vi behöver i Sverige. Och det gör inte ens vi. Vi är en internationell koncern. Vi har produktion i många, många andra länder. Men jag tror att det vi behöver göra är ju att så att säga värdera riskerna här på ett sätt som vi inte har gjort på ett antal år. Och identifiera just de här nyckellänkarna i kedjan som vi kanske då ska göra på ett annat sätt. Men jag är i högsta grad. Livsmedelsstrategin innehåller både ökad självförsörjning av livsmedel och ökad export av svensk hållbar mat. Så att det ena utesluter inte det andra. Ja, tack så mycket. Nu är vår tid ute faktiskt. Om ni har fler frågor får ni nog försöka jaga rätt på paneldeltagarna själva. Ett stort tack till alla ni som har deltagit i panelen. Tack. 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 Tack så mycket. Tack. Tack så bra.